Hej, Simon. Vet du, Emma? Nu ska vi gå ner och lägga dig. Nej, jag vill vara här med Anna. Ja, men vi måste gå och lägga oss, okej? Okay? Du är jättetrött. Kom nu. Mm. Jag följer med mamma nu så kommer jag sen. Jag ska bara prata lite här först, okej? Okay? Ja, bra. Kom. Vill du ha en gosedjur? Lammet. Där har vi lammet. Där är det nice. Så gott. Så. Natt.